Ja, man kan säga mycket om syskon som är veckans tema. Till exempel, vad händer med småsyskon? Det är bara ett småsyskon bland ministrarna, nämligen Anders Borg. Vi ska få höra mer om varför, vad det betyder. Stora systrar speciellt kan man hitta ganska många på såna här chefsposter. Och de i mitten, de brukar bli alldeles speciella för de försöker få luft och komma ut liksom. Nu har jag bjudit in tre syskon, vi får se vad som stämmer på dem. Det är syskonen Herngren. Välkomna hit, Moa, tackar. Felix och Måns. Tack. Och det är lite av ett, vad ska man säga, klipp här att få ihop er, för ni har väldigt bokade scheman. Ja. Men det gick, det är väldigt glad för. Ja, men det gick, det är kul, jättekul att vara här. Om ni skulle, du ser så avvaktande ut, storebror. Nej, men jag tänkte att man skulle gissa vem som är vem av storebror och så att säga. Nej, men det var vem är lilla syster, gissa. Ja. Hur skulle du beskriva er syskon? Vi är väldigt nära, både ålder, det skiljer bara 2 år av oss emellan, så vi har ju vuxit upp väldigt tajt ihop. Sen kan ju 2 år vara en ocean när man är 12 och 14 kanske, eller sådär. Men sen är vi väl, tycker jag, väldigt nära varandra nu som vuxna också. Är du en sån här typisk storebror som har tagit hand om, tagit ansvar? Ja, delvis. När vi var små var det nog så. Sen tycker jag det har varit väldigt skönt med åldern att kunna släppa det. Jag tänker verkligen inte på det längre nu för tiden. Du faller aldrig in i den där storebrorrollen liksom. Det får vi höra med de andra. Ja, men jag tror faktiskt inte det. Ni har växt upp väldigt fritt. Jag har läst på mer i en stor Östermalmslägenhet som du bor i nu, va? Ja, precis. Med din familj, alla dina barn. Exakt. Där man åkte rullskridskor och målade på väggarna. Det låter helt underbart. Kreativ miljö. Det kan man säga. Mm. Ja. Verkligen. Var det så där härligt som du åkte? Jo, men det, jag tycker det. Det tycker väl ni också, antar jag. Men det var väldigt fritt och sådär och lekfullt och sådär. Och liksom. Alltså, på den tiden fanns ju inte internet förstås och datorer och sånt där. Så att det, då, eller tv-spel. Så det var ju, man fick ju leka med alltså, pinnar och kottar. Och, nej, men alltså. och ni verkar ha haft sådana föräldrar som tillät er. Ja, verkligen. Ja, men det blev väldigt fysiskt då när man inte sitter vid en dator. Ja, det var ju skönt. Det var ju inte så någon som kom och sa åt den att du får inte vara här eller du får inte göra det. Utan det låter fantastiskt. Tvärtom, alltså det ovanliga extremt även för den tiden var att de skruvade upp ribbstol på väggen, lodlina mitt i taket. Vi fick största rummet, vardagsrummet till lekkammare och skumgummigrejer och sådär. Så det var ju verkligen... Vi har en bild på era föräldrar här. De däremot valde inga kreativa yrken. De kanske var kreativa, men de blev båda... De valde akademiska jobb, läkare var pappa och advokat. Eller jurist, mamma. Och jag vet inte, vad hände med dem när i alla fall 2 av er, Måns och Moa, hoppade av gymnasiet? Ja, det blev ett jävla liv. Det blev ett jävla liv, ja. Precis. Ja, men det kan ju ni berätta, Moa, om. Ja. Jo, men framförallt med dig, för att när väl jag hoppade av, då orkar de inte, tror jag, liksom bråka om det längre. Men det var väl värst med dig? Eller? Jag tror de blev mest oroliga, va? Lite sådär. Hur ska det gå för våra barn? Du hade väldigt bra betyg. Och det hade jättebra betyg, men sen fick jag ju jobb på tv när jag gick i första ring. Liksom. Så jag kände ju att välja mellan att jobba på tv eller gå och plugga, det kan jag göra som helst, försökte jag förklara för mina föräldrar. Men de var så här bara, nej. Du måste skaffa en utbildning. Ja, precis. Men jag sa det, jag kan väl fortsätta plugga om det inte funkar. Och de var så här, men kan du inte ringa tv om 3 år då, när du är klar med skolan? Jag, jag tror inte det funkar så. Har du haft sånt där bildningskomplex när du har föräldrar som är akademiker? Ja, men jag läser nog väldigt mycket böcker och försöker hänga med, för jag känner att jag försöker kompensera det. Mamma och pappa finns där på det. Precis, och men Felix tog ju studenten. Ja, jag tog studenten. Så då känner de, men det löste det sig. Familjens stolthet. Ja, precis. Men jag är ju sämst minne, så att kommer inte ihåg så mycket av. Du är då den där klämda i mitten. Ja. Var du den när ni växte upp? Att du kände lite att det var den gulliga lilla systern och så var den äldre bror och så var du där i mitten. Ja, men så var det. Men jag skulle inte säga klämd, mer lämnad i fred skulle jag säga. Jaha. Lite. Mm. Alltså man slipper ju den här bördan som storebrorsan måste ta och liksom ansvaret och så. Och så lilla syrran blir lite mer gulligullad med och lilla du och lilla du. Så där. Hur ska det gå?
Så man blir lite mer lämnad i fred, skulle jag säga. Du har sagt kanske i någon intervju att Måns var snygg och fick ligga med alla tjejer, ja, och du var ful och finnig med glasögon. Exakt, så var det. Var det så? Oh ja, det är ju sån efterhandskonstruktion. Vad menar du? Du låg ju alldeles och jag verkligen med. Eller visst, håller du med mig? Jag håller med dig, Felix. Ja, bra, tack. Det är ingen småsyskons fantasier om äldre syskon. Jag hade ju hur mycket fina som helst också. Det hade du inte, Måns. Nej. Du vet inte vad finnar är. Okay. Vi har bildbevis här. Hur såg ni ut? Jag ser inga finnar på den bilden. Nej. Gissa vem som får ligga mest. Jag var ju gift vid den tidpunkten. Det är klart jag fick ligga. Jag var ju gift. Men även innan det. Det har väl inte hindrat dig, höll på att säga. Jo, jag skojar bara. Men alltså, du fick ju ligga något mycket. Du kunde få ligga något. Jag kunde säkert fått det. Och han var i tv dessutom. Och det här var när det var två kanaler. Så vad hade han? Det är Sveriges enda ungdomsprogram. Det sprang ju flickor efter tunnelbanan. Och när du träffar en tjej, frågar de då efter din storebror? Väldigt ofta var det så. Mina kompisar frågar ju också efter min storebror. Ja, och det var inte mig då? Nej. Dina tjejkompisar eller killar också? Nej, mest tjejkompisarna. Ja. Om man börjar med dig, hur har det präglat dig då att ha en brorsa som du ändå tyckte hade vissa fördelar? Jo, men... ja, jag var nog alltså jag ska säga, Måns var ju enormt hjälpsam i det där läget när jag själv då gick ut gymnasiet och ville ut på arbetsmarknaden. Jag tror du menar när jag gällde att skaffa tjej. Nej, det var ju hopplöst. Det var ju inte, det gick ju inte att göra något åt det. Plastikoperationen på den tiden var ju inte att tala om, så att säga. Men Måns var väldigt hjälpsam där i början av min karriär och liksom bjöd in mig att titta och vara med i produktioner och sådär. Så att jag har verkligen mycket att tacka där för det. Fast jag vet, Måns, du har sagt att i Smash, det här som var en av de första stora kända produktionerna, då var du rätt bossig mot din lillebror. Ja, det var ju hemskt. Alltså, jag är glad att du minns det som att jag hjälpte dig, för att det känns också som att jag var väldigt storebrors taskig, alltså dominant. Sen kanske det var så där att jag visade för dig och kanske delvis för Moa också att det finns någonting annat jobbmässigt än att gå den akademiska vägen liksom. Mm. Att det blir så här, det finns val man kan göra, kanske lite det man känner för. Och att jag... Ja, det tror jag inspirerade i alla fall mig väldigt mycket att se båda er egentligen, men du var ju först. Men du ville egentligen inte jobba med tv? Nej, för jag tyckte det var lite jobbigt att Måns var lite känd då. Och så tyckte jag att Måns och Felix håller på med det där. Och så kändes det bara så lite pinsamt att jag skulle göra samma grej. Mm. Så att jag försökte medvetet söka mig bort ifrån det. Plus att jag var mer intresserad egentligen av att bli journalist. Mm. Och skriva och numera författare. Ja, vi ska prata om din bok lite senare här under säsongen. Hon hette Jenny. Har ni läst hennes böcker? Ja, allihopa. Det där är den sjätte boken, va? Mm. Ja, femte, tror jag. Femte boken, okej. Okay. Har du läst alla böcker? Nej, jag har inte gjort det. Jag har läst första. Jag skäms verkligen, för jag borde ha läst alla. Men har du sett alla mina filmer? Ja, okej. Nej, men det borde jag verkligen ha. Jag läser sjukt lite, ska jag säga. Mm. Så att, det är inte det att jag läser massa annat och inte hennes. För jag är väldigt sugen på dem, men... Ja, jag hinner inte. Jag läser så sjukt mycket manus och skriver och regisserar och läser så att på kvällen läggas med en bok, det tar lite emot alltså. Men du har läst? Jag har läst mycket och jag måste säga, jag tycker det roliga, Moa som är yngst av oss, tycker jag samtidigt är den modigaste. Jag kanske var modig att säga ifrån hemma och säga jag skiter i att plugga och börja jobba. Men jag tycker, vi håller på med humor, jag och Felix. Vi gömmer oss ganska bra bakom det som är roligt. Mm. Men Moa... tycker jag är extremt modig i sina berättelser och som författare. Det är starka teman om alkoholism och separationer. Det är lite mer mörker och lite mindre humor i mina böcker. Ja, väldigt modigt liksom. Jag är jätteimponerad att du törs göra det. Har ni haft sådana här syskon av en sjuka konkurrens? Eller är det bara så här trevligt som det ser ut nu när ni sitter här? Ja, men jag tror det. Alltså... Du är lite avundsjuk på de här tjejerna då, men jag tror inte det var, jag har inte upplevt någon konkurrens. Nej, men jag har inte heller varit på era områden riktigt. Jag tror det är ofrånkomligt om man är syskon att det är, jag menar, vi tävlade väldigt mycket som barn och slogs om glassen och liksom allt sånt där, och vem är bäst och vem är snabbast och så. Så det är klart att jag tror att det ändå
ligger kvar lite ändå. Jag tror att det är oundvikligt. Man tävlar om sina föräldrars kärlek väldigt ofta. Är det ju så bland barn att man vill ha uppmärksamhet, att det är det som många gånger präglar en. Fast de är ju så supportande, alla tränare kommer till det vi gör, böcker och tv och filmer och sådär, så att jag tror att... Jo, det är de absolut. Men jag tycker ändå det... Eller jag tror att man skulle... Alltså sen har vi ju väldigt bra, verkligen... stämning oss emellan. Mm. Vi brukar åka iväg på så här syskonresor tillsammans. Vad roligt tillsammans, det lät. Ja, jättekul. Mm. Så vi har ju väldigt kul ihop och så. Men sen tror jag ändå såklart för er lite konkurrens och lite så ändå. Och även, det blir lätt om man hamnar... Om vi tre är själva så är det mindre av det, tror jag. Men om man hamnar, om vi sitter vid middagsbordet med våra föräldrar samtidigt, då tror jag det är där man hamnar lätt i sina gamla roller. Det har du rätt i, men jag tycker liksom, just karriärsmässigt tycker jag inte det, men om vi äter familjemiddag, då blir det ganska tydligt. Jag brukar bli lite tyst. Du brukar prata väldigt mycket, Måns, och du brukar bli så irriterad och lite, ger in i någon hets. Blir jag irriterad? Ja. Eller nu bara, det här är min bild. Absolut, det stämmer säkert. Du sitter tyst och registrerar vad som händer. Ja, precis. Eller jag tror jag tar lite så här mera tillbaka roll och inte prata lika mycket. Mm. Och att ni brukar ofta hamna i någon diskussion så där. Det är jävligt svårt att få en syl i vädret i vår familj. Ja. Alltså, det kanske var något man lärde sig när vi middagsbordet när vi var små. Där att, ja, man måste vara jävligt snabb. Eller så håller man bara käften och lägger ner. Men det här att ni nu har egna barn, du har ju jättemånga barn. Jag har många, 6 barn plus en bonusson. Så det är... 7 barn. 7, precis. Som nu åker också rullskridskor hemma i samma lägenhet. Ja, nu, alltså min äldsta är ju 23, så att, hon bor ju inte hemma längre. Och sådär. Får de måla på väggarna och leva nej, som du gjorde? Nej, inte måla på väggarna, det får de inte faktiskt. Klättra på ribbstolar i vardagsrum? Vi har inga, de klättrar i soffor och sånt däremot och bygger stora kuddhav och grejer. Så att, alltså, det är väldigt mycket lek hemma. Verkligen. Så du har tagit efter det? Ja, men ibland blir det precis tvärtom, att man vill inte ha det som man hade det. Nej, men jag och min fru, vi är väldigt tillåtande så tycker jag. De tar över vardagsrum och annat och springer. Och det är ett hav av prylar utspritt i slutet av kvällen. Vad tänker ni på lite grann som föräldrar, hur man hanterar det här med, ska man berömma ett barn och inte det andra? Hur behandlar man det här med rättvisa? Syskon är ju ofta väldigt noga med det. Ja. Jag har ju bara ett barn, så att... Honom har ju skämt bort. Precis. Han är väldigt bortskämt. Mm. Men underbar person. Ja. Men, nej, men precis. Nej, men det är ju svårt det där. Och i synnerhet när man kommer... Jag är ju då bonusbarn. Och så. Och det är ju en... Det blir en speciell grej där. Mm. För jag har 3 barn sedan innan. Min fru 1 sedan innan. Och så har vi 3 gemensamma. Mm. Och det blir svårt det där alltså, att få ihop. Så vi pratar ju väldigt mycket om det, jag och min fru. Mm. Och det är också därför att de här naturliga kärleksbanden som man har till sina biologiska barn, alltså där man, om man nu skäller på en unge för att han har gjort något dåligt eller man blir arg på någonting, så är ens biologiska barn så är det liksom lite inbyggt att de förstår att farsan älskar mig, jag vet om det. Mm. Men om man gör det med en bonusson eller så blir det mycket, mycket hårdare. Mm. Så man måste... Hålla igen lite? Nej, men ni behöver inte alltid hålla igen, men att man är tvungen... Och det är viktigt att man säger, du betyder mycket för mig och jag älskar dig och du är en viktig del av mitt liv och jag tycker mycket om dig. Det säger man ju också väldigt sällan till barn. Mm. Till sina biologiska, till sina biologiska. De det blir, det. Ja, det är man fyller år och säger, gud vad jag tycker om dig och så. Men det är extra viktigt att göra det och de kan ju också då uppleva, de barnen som flyttar fram och tillbaka varannan vecka, att det är... Att de inte får hela oss som våra barn som är där jämt gör. Så det verkar som du har rätt mycket pyssel på fritiden. Ja, men det är lite trassligt alltså. Det är det. Mm. Hur är det med dina barn? Tänker du sådär hur du ska... Jag har en kille och en tjej och det är 5 år emellan dem. Så att det har nog inte varit liksom... Jag har nog faktiskt aldrig ens sett dem bråka med varandra någonsin. Liksom. De har varit väldigt... De är helt unika. De är otroligt gulliga mot varandra. Ja, de är det. Och jag tror nog mer att jag har tänkt sådär hur man inte behandlar killar och tjejer olika. Det tycker jag egentligen är
har varit mest på min näthinna liksom, av att inte förvänta sig att en kille ska tycka vissa saker är kul och tjejer tycker jag vissa. För dig var det ju svårt att växa upp med två äldre bröder till exempel, för på 70-talet då fick man inte vara intresserad av tjejgrejer. Nej, det var ju nej, just det, inget ärva. Barbie var bannlyst och ja, det var liksom ärvde våra hockeyrör och Moa satt och målade om den där hockeyrören och försökte få till någon tjejfärg. Till och med långkalsonger ärvde jag, det var lite förnedrande. Hörrni, jag har bjudit in också en forskare, beteendevetare Elisabeth Schönbeck, som har suttit och lyssnat. Vi ska höra vad hon har att säga och hur hon analyserar det här utifrån sina forskningsrön. Alldeles strax så kommer ni att få höra det. Ja, jag sitter med alltså med Moa, Felix och Måns Herngren, och nu har bjudit hit också Elisabeth Schönbeck som har i beteendevetare och forskat och skrivit om syskon. Nu har du suttit och lyssnat här. Mm. Och är till exempel Måns som sitter bredvid dig en typisk äldsta brorsa? Ja, det är han nog. Men alla tre har ju blivit väldigt kreativa. Mm. Var och en på sitt sätt. Och det är väl kanske mycket för att ni har fått växa upp så kreativt som ni har. Och tillåtande och lekrum i vardagsrummet och sånt. Mm. Det har ju säkert påverkat er. Men hur har du tänkt när du har lyssnat? För du frågade mig direkt förra gången vi såg, så vad är du? Och ja. Sådär. För du delar in folk hela tiden i vad de är i ordning av syskon. Ja, inget är bättre eller sämre. Nej, men du, om du skulle, när du har lyssnat nu, vad har du att säga? Ja, det som slog mig det var att ni har en väldigt bra relation. Och ni kan åka på syskonresor. Det tror jag inte alls är alla som gör. Men också att någon av er nämnde att när ni är ensamma, det är inte samma konkurrens. Nej. Och det är väldigt, väldigt typiskt. Mm. Därför att vem är det barn tävlar om från första början? Det är ju mamma och pappas kärlek. Mm. Så många små barn som kanske slår sina syskon som kommer och tar ifrån dem uppmärksamheten. De gör inte alls det när de är med andra vuxna än mamma och pappa. Mm. Och ni hade ju också mer konkurrens när mamma och pappa var med. Mm. Vid middagsbordet, ja just det. Ja. Men och du faller också in då, era roller lättar ju. Mm. Amerikansk forskning säger att ju fler syskon man har, desto mindre risk är det att man skiljer sig. Mm. Men ni är ju skilda här, allihopa. Ja, men det beror inte bara på det. Vad är det för något? Att man menar att lära sig kompromissa, eller? Alltså det finns ju massor med olika anledningar till varför man lever ihop eller varför man skiljer sig. Ja. Men i det här fallet tror jag att alla de här syskonen har fått lära sig väldigt mycket att kompromissa, dela med sig, vissa hänsyn. Så man kanske inte har lika mycket små syskongrupper. Mm. Du brukar varna lite grann för det du kallar för, jag tror, eller det är kanske Försäkringskassan som kallar det för snabbhetspremie. Att man, de har liksom bestämt att om man är hemma, eller man blir gravid inom 1 år och 9 månader så får man ju den här snabbhetspremien. Mm. Och så gör många så kanske också för att de skaffar barn sent. Och det säger du, det kallas för pseudotvilling. Tvinga, ja. Och det är inte så bra. Nej, jag tycker inte det. Och framförallt för den äldsta. För den blir detroniserad alldeles för tidigt. Och man är inte riktigt mogen kanske med sin individuationsfas och separationsfas. För om man är borta 3 år, då har man den här grundtryggheten och känner sig älskad och uppmärksammad. Och får man då syskon när man kanske är 1 år, helt plötsligt är det någon som kommer att ta mamma och pappa ifrån dig. Och det kan i värsta fall, om inte föräldrarna är, de kan ju vara jättebra och rättvisa och ge mycket kärlek till alla barn. Men om de inte hinner det, så är det ju så att det går ut över det nya syskonet. Mm. För man vänder sig inte mot föräldrarna som har orsakat det här, utan man ger sig på hotet och det är syskonet. Mm. Och då kan ju det i värsta fall bli en väldigt dålig syskonrelation. Mm. För det var ju en svensk psykolog som sa att du ska hedra din fader och moder genom att skära öronen av din broder. Så det är det man gör. Det du gjorde när jag kom, Felix. Hur långt är det mellan er? Ja, det är ju 2 år. Två mellan er. Nästan lite kortare oss emellan också, va? Jag är född i februari. Han kan du har du minnesbilder av att det kom ett hot som avsatte dig från tronen när Felix föddes? Nej, men jag förstår ju att det är helt logiskt att mina föräldrar betraktade mig som i princip vuxen från 2 års ålder. Och dessutom, sen när det kommer ytterligare så är det sådär, du klarar av att klä på dig själv, du klarar av. Och jag tror att självklart så
hela vår barndom så hade jag ju jätteansvar. Sen är ju uppsidan av det att bli betraktad som stor tidigt väldigt stor också. Att, ja, ja, absolut. Jag hade säkert inte vågat hoppa av gymnasiet och börjat jobba på tv och tyckte det var en självklarhet när jag var 16 år om jag inte... För jag är också äldst och jag kan känna att det är en frihet i att man blir av med den här uppmärksamheten från sina föräldrar också. Jo, det är ju för- och nackdelar med allt. Men som du sa där, det stämmer väldigt väl. Många mellanbarn känner ju att de på gott blir lite bortglömda ibland. Mm. På gott. Mm. Därför att lilla syster ska göra det och storebror ska ta ansvar här. Och du slipper det. Ja, ja precis. Mm. Verkligen. Mm. Har du tätt mellan dina när du har så många? Nej, det är ju, alltså, jag har ju fått vart femte år då. Så det är 5 år emellan alla, utom sista nu. Mm. Men det är... Det är perfekt 23, 18, enligt Elisabeths teori, ja, eller så? 23, 18, 13, 8, 3 och 0 då. Så det är... Sen, vi bråkade ju sjukt mycket när vi var små. Mm. Och jag fick ofta sitta i baksätet i mitten när vi körde bil. Och fick jag hålla sans med. Det gjorde du också. Det är ju sådana ansvar som man inte riktigt kan axla när man är 5 år. Nej. För då blir det ju så bara, om du säger ett knyst så kommer jag döda dig. Fattar du det? Det är inte, ja, inte så... Bra sätt att hålla benämning på det riktigt. Men jag tror att vi har bråkat så mycket också när vi var små så att vi nu har en bra... Alltså... Mm. Men jag tycker det försvann i tonåren när vi kom in i tonåren. Måns försvann i tonåren. Och du försvann, så det var kanske det. Jo, du och jag skulle inte bråka också. Ja, vi hade ju mer gemensamma intressen och sådär. Ja, precis. Så men sen är det ju också så att... Det är mer konkurrens mellan killar och dessutom rätt tätt mellan er. Det är väldigt naturligt att man bråkar. Det behöver ju inte vara, alltså det behöver ju inte vara hat. Det är konkurrens, man slåss och bråkar. Det är inte ganska bra att bråka också? Reda jo, man ut lär bli sig det sociala spelet. Mm. Man lär sig var gränserna går, vad man får lov att säga till varann och inte. Mm. Man lär sig, som, ja, förlåt. Ja, man lär sig att bli lite retad och det har man ju glädje av när man kommer ut i livet. Annars... Mm. Många enda barn har ju problem med det när de kommer ut på en arbetsplats. Mm. Mm. Nej, men jag kommer ihåg ett exempel bara på hur idiotiskt det kan bli. Det bara poppar upp i mitt huvud nu. Men vi åkte till Göteborg någon gång och då var vi ganska... Alltså jag var ju typ 20 och du 18 liksom. Mm. Mm. Ner till Göteborg där med Hannes och de andra. Vi skulle gå på Santana, kommer du ihåg det? Ja, just det. Och så skulle vi sova över i en lägenhet och det sista... Du är på väg att gå och lägga dig på kvällen och så säger jag till Felix, men glöm inte bort att borsta tänderna bara. Jag är så jävla trött, säger Felix, han är på väg att lägga. Och jag får panik, jag säger, men du måste borsta tänderna, Felix. Ja, men jag gör det imorgon, sa du. Och jag sa, du måste. Till slut tog Hannes tag i mig och sa, vad håller du på med? Du är inte klok, liksom. Men det var som, jag fick verkligen panik i hela kroppen. För det var din ansvarskänsla. Ja, det här var liksom, nu gör du som jag säger. Gjorde du det? Jag kommer inte ihåg. Nej, det gjorde inte det. Och din makt funkar inte. Nej, men jag tänker också vad det jag berättar om var att det handlade om liv och död. Det var inte mitt sätt att så här, nu ska jag sätta dit honom eller nu är det jag som bestämmer. Utan jag fick... Panik, liksom. Men då hade jag inte vetat att du var storebror. Bara på den grejen hade jag kunnat säga det. Mm. Det är sällan en lillebror gör så. Ja. Du har väl aldrig tvingat honom att borsta tänderna? Nej, gud nej. Men du menar att jag skulle inte göra det med min lillesyra heller? Inte tror lika mycket som det allra äldsta. Mm. Nej. Men hur är det att vara yngsta och dessutom vara ett annat kön än de två äldsta? Ja, i din situation, en del småsystrar blir ju där väldigt tufft behandlade. Och det hade väl du blivit med lekar och så vidare? Ja. Medan andra blir små babedockor. Men... Ja, nej, det blev inte jag. Nej. Jag deltog ju väldigt mycket i killekarna och fick lära mig att springa snabbt och brottas och undvika vissa slag. Så att det var rätt tufft faktiskt. Bara. Du, jag undrar om inte du och jag har det gemensamt. Jag är stora syster till två bröder. Ja. Jag kan killkoder bättre än tjejkoder. Ja. Mm. Och det tog mig väldigt lång tid att förstå det. Mm. Så när jag var med i Blåvingarna till exempel, jag vantriddes. Mm. Jag pallade inte det här, liksom, allt vad de höll på med. Ja. Det är roligt att säga, det känner jag också igen, att jag kan bli väldigt irriterad om det blir för tjejigt. Ja. Att kan man dra sådana här slutsatser som att bland direktörer, politiska ledare, statsministrar, presidenter, att det är ett äldre syskon eller ett yngre, jag menar, kan man se sånt? Ja, kan man faktiskt. Hur ser det ut då? Men det börjar ju redan i barnkammaren. Är det vanligt att det är det äldsta eller enda? Du gick ju ledarskapsutbildningen redan som 2-åring. Mm. Det är klart att du inte släpper det bara för att flytta hemifrån. Mm. Okej. Okay.
Och den som är... Så Anders... vi är rökta då, jag och Felix? Ja, de kan aldrig bli det. Inte rökta, men kanske att få den där ledarrollen, bossarrollen. Ja. Det är inte någonting som ni skulle trivas med, antar jag. På samma sätt. Vi har ju båda det. Ja. Som regissör är man ju chef för många och sådär. Och, jag har chefsjobb också. Så jag... jag... Sen, jag vet inte. Det är egentligen bara Mo och Felix som är chefer nu för tiden. Nu för tiden, ja. Ja. Men de här egenskaperna då, liksom lite ansvar, lite bossa. Men vet du vad? För, alltså Felix och Moa är mycket bättre på att delegera. Det har jag fått kämpa med. Jo, men det beror på att ni inte är äldsta barn. Ja, det är det jag menar. Barn har väldigt svårt barn för det. Är jag inte så bra. Jag har blivit bra tror jag, med tiden, men jag var inte så bra ledare. När jag började jobba för att jag skulle göra allt själv och tänkte att om inte jag gör det så blir det inte gjort. Precis. Exakt. Och blir det inte bra, kanske du tänker. Så kanske också tänker. Så att jag tror egentligen att ni har bättre förutsättningar för att bli bra ledare. Speciellt inom den branschen ni är. Men jag tycker nu vill jag försvara vad Els lite. Jag tycker det blir lite sådär att man tänker att det är den som är så ordentlig som egentligen inte vill vara ordentlig. Men vad är fördelarna tycker du? Att vara den som har fått... Du fick ju alla uppmärksamhet när du kom. Mm. Du fick väldigt mycket... Förmodligen var du efterlängtad. Det finns ju sådana saker också i att födas först. Ja, absolut. Sen blev det ju kanske som en revolt för mig i tonåren också. Att jag var jävligt trött på det där ansvaret och att vara vuxen och vara duktig i skolan och plugga. Då lyckades du revoltera då bra? Ja, det gjorde jag. Ja, det gjorde du väldigt bra. Du gick från välkammad till långt hår, så här hippie. Ja, så att det där slog det nog bakut. Och sen tyckte jag när Felix blev pappa redan när han var 23, långt före mig. Så det var också så skönt att du blev så vuxen och började prata om pensionsspara och livförsäkring. Så då tänkte jag, åh vad skönt. Och du var rock'n'roll. Får du vara lite jag kunde mer leva mig in i det. Så här, vad fan, det skiter jag i. Alltså, livförsäkring. Det... Hopp på den vägen är det. Ja. Jo, men du har alltid varit, sen tycker jag i vuxen ålder, kanske lite mer så där... eller orolig att polisen ska komma och ta en och man ska, du ska bara... tycker jag inte Felix känns som den ordentliga. Ja, verkligen. Att jag är en ordentlig. Du känns som ordentlig av oss tre nu. Ja, men han har inte tid att vara ordentlig för då pajar hela systemet. Nej, precis. Jag har inte jag jobbar ju kanske lite mer än vad ni gör och sådär. Och jag skulle tro det. Men jag kanske är lite mer ordentlig. Är de avundsjuka på dig nu när du jobbar så mycket? Avundsjuka på det? Nej. Nej, det tror jag inte. De vill inte ha det. Nej, för ni har jobbat väldigt mycket. Det kanske kan förändras när man blir äldre också. Att man kan gå in i varandras roller och bara tänka, åh vad skönt, kan inte du ta den rollen nu? För jag tycker det vore skönare att... Hörrni, jag är jätteglad att ni kom. Roligt att få träffa er och ha så kul på nästa resa. Det verkar som ni har roligt ihop. Elisabeth, du har lovat att vara kvar och svara på frågor. Det ska du göra och det ska du göra imorgon. Och vi uppmanar er alla där hemma, som föräldrar, som syskon, ställ frågor. Hur ska man bete sig? Hur klarar man ut konflikter? Det kan man ha i vuxen ålder. Hur gör man som förälder och ska man behandla sina barn rättvist?